Vill du stötta oss på Alternativ Media? Då kan du vipsa oss på 55 43 81 eller sätta in pengar på kontonummer 1440 46 42 384. Du kan även stötta oss med Bitcoin. Ta kontakt med oss för att få Bitcoin-adress eller följ länken som du finner i kommentarsfältet eller i beskrivningen av själva sändningen.